Hjärtligt välkomna till dagens seminarium här på SNS som idag kommer att handla om städer och stora datamängder. Både vad de här erbjuder då staden i termer av fysisk stadsplanering men också i termer av hur det kan hjälpa som förskapandet av policy. Rapporten är en del av vårt större forskningsprojekt Hållbar samhällsbyggnad där vi försöker lyfta ny kunskap kring framförallt egentligen tre sektorer. Bostad, transportinfrastruktur och även energisektorn. Sen försöker vi då identifiera gemensamma nämnare hos de här sektorerna. Och en av de här gemensamma nämnarna är då givetvis teknisk utveckling. Och vilka krav och vilka möjligheter det här för med sig för de här sektorerna. Det är därför väldigt, väldigt roligt att idag få presentera Edward Glasers rapport. Som tar ett helhetsperspektiv på hur den här nya teknologin med stora datamängder och tillhörande statistiska metoder kan användas och vilka möjligheter det erbjuder staden. Jag vill också hälsa ett extra varmt välkomna till vår expertpanel idag. Vi har med oss Kristoffer Börjesson, chef för digital fastighetsutveckling, Fastighetsägarna. Vi har med oss Anna König Hjälmyr, finansborgarråd, Moderaterna i Stockholms stad. Vi har med oss Anders Karlström, professor i transport och samhällsekonomi vid KTH, också föreståndare för KTH MIT Sensible Stockholm Lab. Och slutligen Alexander Ståhle, vd för Spacescape och stadsbyggnadsforskare vid KTH. Tanken är att panelen kommer få dela med sig av sina kunskaper och erfarenheter på det här området efter en kort presentation av mig. Så vi kommer också efter presentationen så kommer Anders hålla en forskarkommentar och direkt efter den så går det bra för publiken att ställa en fråga. Så om man vill skriva någonting av vad som sägs här idag så får man gärna på sociala medier får man gärna använda den här hashtaggen SNS-kunskap. Så mitt namn är Therese Lind och jag är forskningsledare här på SNS och det är jag som har äran att få presentera den här rapporten idag. Så rapporten är ju skriven utav nu ska vi se om jag får igång den här. Edward Glaser som är nationalekonom vid Harvard University. Han är en utav de mest framstående forskarna kring urban ekonomi. Och han är också författare av en bok som kallas då Stadens triumf som vi på SNS gav ut för ett antal år sedan. Så här ser det nu. Om man kikar lite i den så kan man lära känna Glaser lite bättre. Och man får väldigt snabbt reda på att hans mamma var nationalekonom och hans pappa arbetade som arkitekt. Det här tillsammans med en barndom och uppväxt i New York har gjort att han ständigt har försökt förstå staden och urbana fenomen. Men han menar själv att det här sökandet i att förstå staden alltid har förankrats i empirisk data och ekonomiska teorier. Så. Glaser inleder rapporten med att egentligen identifiera att det sedan historiskt sett har funnits en skiljelinje mellan den fysiska staden och samhällsvetenskapen. Arkitektur och gatumiljö har varit svåra att kvantifiera och föra in i samhällsvetenskapliga frågor. Men i och med framväxten av big data och tillhörande metodologi så menar Glaser att det kan bli ändring på det här. För det som möjliggörs är att just kvantifiera till exempel bilder på ett helt nytt sätt och kunna föra in det i statistiska analyser. Men det är viktigt att komma ihåg att det fortfarande är klassiska samhällsvetenskapliga frågor som står i centrum för Glasers forskning. Det kan vara allt från hur urban utveckling påverkar ekonomin eller andra sociala utfall, såsom till värdering av urbana bekvämligheter. Det kan vara en park eller en lekplats eller en utsiktsplats. Eller vad det kan vara. Men också då framförallt hur policy kan förbättra kvaliteten på den fysiska staden. Och det är egentligen här som jag skulle säga att rapporten försöker fokusera.
Så rapporten belyser då möjligheter med stora datamängder och vad det erbjuder i termer av både stadsplanering och policyunderlag. Glaser är noga med att poängtera att svaret på de här frågorna givetvis inte ligger i de stora datamängderna i sig självt och inte heller i tillhörande analysmetodik, utan det gäller att vara noga med vad användningen ska vara till. Vill man till exempel utvärdera policy så krävs det att man kan avgöra kausalitet och man kan inte nöja sig med vad man då kallar för korrelationen. Så jag återkommer alldeles strax här, men så för att kunna använda datan på ett så slagkraftigt sätt som möjligt så menar Glaser att det måste kombineras med källor till exogen variation som man kallar det i rapporten. Och det här låter ju väldigt abstrakt. Men det som Glaser menar är att oväntade förändringar i staden som sker egentligen dagligen utgör ett utmärkt tillfälle att kunna egentligen observera nästan ett naturligt experiment. Så ta till exempel att på grund av en vattenläcka så blir en gata i staden avstängd. Om man då är intresserad av att studera rörelsemönster så får man då en kausal. Kan man undersöka kausalt den här effekten av en avstängd gata på rörelsemönstren? Det är säkert en jättedålig frågeställning utifrån ett forskarperspektiv, men bara för att ge ett exempel. En annan sån här typ av exogen variation kan vara att man höjer till exempel parkeringsavgiften i ett område. Hur kommer det förändra var man parkerar sina bilar, etc. Ett annat exempel kan ju vara också introduktionen av en ny typ av fordon som vi har sett här i Stockholm på sistone. Och hur det påverkar övriga, till exempel gångtrafikanter eller bilister. Så Glaser skiljer också på chocker som berör personer och som berör platser. Så en chock som till en plats kan då till exempel vara öppnandet av en ny arbetsplats eller en ny kontorsbyggnad. Chocker som berör personer är då mer såklart individspecifika som namnet indikerar. Det skulle kunna till exempel vara att en person får ett höjt bostadsbidrag. Men i rapporten så återkommer han ständigt till ett experiment i USA där folk från mindre välbärgade områden fick möjlighet att flytta till mer välbärgade områden via ett lotteri. Man fick då vouchers fördelade via ett lotteri. Och det här är ju varje forskares dröm, den här typen av allokering, eftersom det möjliggör just den här kausalitetsundersökningen. För de som är intresserade av den här studien så kan man läsa mer om den. Men bara för att ge en indikation om resultaten så visade det sig då att folk som flyttade till mer välbeställda områden, där såg man förbättringar i både vissa hälsoutfall, i alla fall på kort sikt, men man såg ingen förändring i inkomst eller i unemployment status, alltså om man var arbetslös eller inte. Men däremot när man tittade på, följde upp senare experimentet och tittade på barnen i de här familjerna som hade flyttat, så såg man klara förbättringar även i de här utfallsvariablerna. Så stora datamängder kan också förbättra förvaltningen av städer. Så genom att göra sina beslut mer datadrivna så kan städer finjustera regleringar. Man kan på ett mer effektivt sätt fördela sina knappa resurser. Man kan också förutspå framtida behov. Och för att förutspå framtida behov så kanske det inte krävs att man på samma sätt som för att utvärdera en viss specifik policy förstår de underliggande mekanismerna, utan det kan finnas en poäng i att predicera utfall utan att förstå kausaliteten. I rapporten så beskriver även Glaser en slags taxonomi av olika datakällor, där han kallar då de här tre olika källorna för digitala utsläpp, offentliga handlingar och företagsdata. Han menar att framförallt de här digitala utsläpp är en väldigt värdefull och underutnyttjad resurs som direkt skulle kunna användas i till exempel policy eller i forskning. Och vad är då digitala utsläpp? Jo, det är den aktivitet som genereras av vår online-aktivitet, oavsett om det är på en smartphone eller på en dator eller vad det kan vara. Och med tanke på genomslaget av det här så
genereras det väldigt, väldigt stora mängder av den här typen av digitala utsläpp idag. Här nämner Glacier flera olika typer av plattformar som skulle kunna vara intressanta. Han tar bland annat upp recensionsplattformar som Yelp och TripAdvisor, som ger direkta mätningar av kvaliteten på till exempel service i restauranger eller hotell. Han nämner också sociala medieplattformar såsom Facebook och Twitter för att förstå sociala nätverk och även kunna uttala sig om fysiska attribut i staden som kanske har diskuterats i de här nätverken. Han påpekar också att LinkedIn kan ge helt nya insikter om sök- och matchningskostnader på arbetsmarknaden och även här hur arbetssökande processen faktiskt ser ut, vilket har varit svårt att studera tidigare med tanke på att arbetsmarknadsstatistik oftast har ett inbyggt lag. Han menar vidare att söksträngar på sökplattformar såsom Google eller Bing kan användas för att förutspå till exempel influensautbrott har han tagit som exempel, men det kan också användas för att förstå vilka preferenser eller vilka behov som finns i staden. Zillow, som kanske är en mer okänd källa i information här i Sverige, kan ge insikter om bostadsmarknaden, precis som även plattformar som Airbnb kan göra. Och data som har genererats på det här sättet kan som sagt direkt användas i statsförvaltningen. Jag återkommer alldeles strax med ett mer konkret exempel. Men först vill jag bara nämna de här två andra källorna, offentliga handlingar. Glacier tar ju upp då att för bara 30 år sedan så förvarades en stor del av informationen på papper. Men i och med digitaliseringstrend så kommer många dokument idag direkt i digital form. Eller också att tidigare arkiv faktiskt har digitaliserats. Och det här gör det möjligt för metoder som maskininlärning att faktiskt läsa de här dokumenten. En öppna datarörelse har också startats runt om i världen. Och genom att göra städets interna data tillgänglig för allmänheten så ökas transparensen. Glacier nämner bland annat att städer som Boston, Chicago, Köpenhamn och även Stockholm har sådana här öppna dataportaler där både forskare och invånare fritt får tillgång till de här digitaliserade uppgifterna. Det här uppmuntrar ju entreprenörskap och ger möjlighet att det ger möjlighet för entreprenörer att undersöka hur man skulle kunna förbättra välfärden i städerna. Det ger också nya möjligheter för samarbeten mellan stadens tjänstemän och forskare såklart. Privata data från företag är en tredje typ av källa. Till exempel så ger han som förslag hur gymmedlemskap skulle kunna användas för att bättre förstå hälsobeteenden och hälsorisker. Universitetsregister skulle kunna undersöka studenternas prestationer och data från kreditkortstransaktioner skulle kunna kvantifiera spenderarmönster på nya sätt. Även information från teleoperatörer såsom Telia och Vodafone skulle kunna användas för att undersöka hur invånare i staden rör sig. Och förutom de här taxonomin av datakällor som nämns så identifierar Glacier också tre områden där han tror att det finns som störst potential för användning av den här typen av teknologi. Och det är just i utvärdering och fastställande av policy som vi var inne på tidigare. Och då krävs det ju just det här med att man kan avgöra kausaliteten. Här kan man också från tidigare då till exempel bredda frågeställningarna från forskarnas perspektiv. Om man tidigare har studerat en skattehöjning för hotell så har man kanske kunnat se om hur det har påverkat kvantiteten. Får hotellen fler eller färre rum så att säga uthyrda? Men nu skulle man även kunna då studera till exempel kvalitetsförändringar i och med bilder över tid. Även ökade mätfrekvenser gör ju det kanske möjligt att om man har till exempel haft ett arbetsträningsprogram på något sätt kunna utvärdera utfallet av det här mer detaljerat
via till exempel LinkedIn. Prognostisering var vi också inne på tidigare. Då kanske kausaliteten, som sagt, förståelse för mekanismerna inte var fullt lika relevant med utvärdering av policy. Men staden är ju hela tiden beroende av att kunna förutspå till exempel trender i boende, turism och arbetslöshet, för att ge några exempel. Men slutligen då, drift av offentlig service. Här menar Iglesias också att det finns en väldigt stor potential. För staden är ju oftast ansvarig för olika typer av inspektionstjänster, eller hur man ska säga. Så för till exempel följa upp om hälsoregelverken hålls på restauranger, så skickar man ut inspektörer för att kontrollera detta. Och det här är ju frågan då vilka fall som följs upp, så egentligen handlar det om ett prediktionsproblem. Och här menar Glaser att det finns väldigt stor potential för den här typen av big data och tillhörande statistiska analyser. Så han tar det här exemplet med hälsoinspektioner och visar på att inspektörerna då allokeras i regel utifrån vad man uppfattar att det finns störst risker. Så till exempel kanske en sushi-restaurang blir mer oftare utvärderad än en hamburgarestaurang. Och att i övrigt så allokeras de här inspektörerna relativt slumpmässigt. Men det behöver inte vara så att de fördelar sig slumpmässigt. I rapporten så visar Glaser den här figuren över hygienpoäng och genomsnittligt hjälpbetyg. Och hjälp var den här recensionsplattformen då, där individer fick lämna betyg på olika restauranger. Och även utan någon form av maskininlärningsteknik så ser man ju en tydlig positiv korrelation mellan det här. Så bara att kunna bli informerad från den här typen av recensionsplattformar skulle kunna ge en fingervisning om vilka restauranger som bör inspekteras. Men via att använda det här nya typer av algoritmer så kan de här söka på till exempel ord som sjuk eller smutsig i de här hjälprecensionerna. En prediktiv algoritm tränad med maskininlärning skulle då kunna lära sig från historiska recensioner i kombination då såklart med inspektionsresultaten för att sedan predicera sannolikheten att finna överträdelser baserat på nya recensioner. Så utöver det här exemplet så tar Glaser då upp möjligheten att mäta gatubilden. Och det är ju så att under det senaste decenniet har till exempel Google fotat en stor del av den bebyggda omgivningen. Och nästan alla, i alla fall amerikanska städer, är fotograferade i högupplösta bilder och klassificerade med hjälp av algoritmer. En del av de här bilderna, visar han då, kan länkas samman med vad han kallar för GPS-kodade attribut, såsom inkomst och bostadspriser. Den här informationen kan då utgöra en slags träningsdatamängd för att träna algoritmer. Och efter träningen så kan man utsätta den här algoritmen för bilder som den tidigare inte har sett, men där det visar sig att den relativt bra kan förutse både bostadspriser och inkomster från de här bilderna. Så de två frågorna som man undersöker lite närmare i rapporten är just om det går att predicera inkomst och om man kan få information om egenskaper i byggnader och omgivningar som påverkar bostadspriserna. Den första frågan, eller den första undersökningen, är kanske egentligen mer relevant för u-länder där det många gånger kanske inte finns tillförlitlig officiell statistik eller att den i viss mån i alla fall är bristfällig. Och här kan då stora datamängder och datorkända algoritmer utgöra helt nya sätt att mäta utvecklingen i den här typen av länder. Men också prediktion av bostadspriser har ju ett väldigt stort potentiellt värde i offentlig politik som ett verktyg att bedöma fastighetsvärdering på platser där fastighetsskatt ska tas ut. Och med hjälp av gatubilder så kan en algoritm tränad på en liten mängd data
generera en välståndskarta över hela staden. Och om det då dessutom finns bilder över tid så kan man se då specifika utvecklingar över staden och vilka områden som utvecklas i vilken riktning. Så ursäkta. Lite förkyld. Bilder och inkomster då. Han visar som proof of concept att det här går att göra på bilder i New York som sen producerar bilder från Boston på ett relativt effektivt sätt. Och inkomstmåttet producerar ungefär 77% av variationen i inkomstmåttet. Förlåt. Mm. Så för den andra frågan så visar han också att saker som kan ses från gatan har ungefär lika stor förmåga att prediktera bostadspriserna som sakerna man inte kan se från gatan. Så i slutet av rapporten så nämner Glaser också det här med gentrifiering. Och han tar upp att gentrifiering kan mätas med hjälp av stora datamängder och tillhörande statistisk analys. Han, i löst sätt så kan då gentrifiering sägas vara den process där nedslitna urbana kvarter renoveras på grund av att relativt sett då mer välbärgade hushåll flyttar dit. Och det här kan leda till en omfördelning av arbetsplatser men också i skillnader i den etniska sammansättningen som bor i en viss kvarter. Och därför kan det vara ytterst relevant för beslutsfattare att förstå den här processen. Så Glaser undersöker det här med flera olika typer av mått. Så de måtten han använder på gentrifiering är egentligen bostadspriser, demografiska faktorer, men också något han kallar för street score. Street score är då ett slags trygghetsmått där folk har fått gå in och bedöma tryggheten i olika kvarter. Och de här demografiska faktorerna han tittar på är till exempel hur många personer i ett visst område har eftergymnasial utbildning. Hur många är inom ett visst åldersspann och då tittar han på 25-34 år. Så på den första punkten eller frågan där om bostadspriser så gör han en analys bland annat där han tittar på huruvida områden med fler Starbucks-fik betyder att det också finns också att det innebär att bostadspriserna är högre i det området. Och analysen visar att ytterligare ett Starbucks-café ett givet år är associerat med en ökning i bostadspriser på ungefär 0,5%. Det här är en väldigt stor ökning. Och effekten avtar något om man kontrollerar för andra variabler. Men det är också oklart åt vilket håll korrelationen går. Det kan ju vara så att det här snarare speglar Starbucks affärsmodell att flytta eller att öppna i områden som är up and coming. Däremot så visar en annan analys att ännu större effekt på bostadspriser har huruvida ett fik i närområdet har blivit recenserat. Vilket då skulle kunna innebära att det inte kanske är närheten till ett fik som spelar roll utan det är andra faktorer. Så för att titta på om vi tar, han gör flera analyser utav de här korrelationerna i rapporten. Men om man tittar på de demografiska faktorerna så visar han till exempel att andelen med eftergymnasial utbildning är korrelerad med sammansättningen av antal kaféer i ett område, antal restauranger, närbutiker, florister med mera. Så det finns definitivt en koppling mellan den här typen av demografiska faktorer och utbudet av butiker. Slutligen då också det här street score, alltså ett trygghetsmått, visar han att
en väldigt specifik typ av restauranger här. Han har väldigt många olika typer av kategorier på näringsverksamhet. Visar att vegetariska restauranger och Starbucks-caféer är associerade med högre trygghet. Men även här är det då oklart åt vilket håll kausaliteten går. Så för att avsluta min presentation. Så det som Glaser hela tiden framhäver är ju att värdet av stora datamängder är extra värdefullt när det kan direkt förbättra eller användas som beslutsunderlag. Och störst potential har det för statsforskning när det kan kopplas samman med det här exogena källan i variation som man kallar det. Det kan också användas som ett komplement till officiellt framtagen statistik, eller det diskuteras till och med om det skulle kunna ersätta officiellt producerad statistik. Så, tack för mig. Nu ska vi istället välkomna upp Anders Karlström från KTH. Jag ska ge en forskarkommentar. Det låter oroväckande. Först och främst så ska jag berätta att jag har kanske möjligtvis en hatt på mig idag, nämligen att jag är föreståndare för det här nyinrättade forskningslabbet som heter KTH MIT Sensible Stockholm Lab, som är finansierat utav Stockholms stad, KTH, Handelskammaren och Newsec. Och jag har sällan blivit kallad till ett sådant seminarium som är så skräddarsytt för vad jag är intresserad av. Det är liksom en kirurgisk precision man har lyckats med det här. Jag undrar liksom vad ni har för AI för att kalla rätt personer på det här. Det är naturligtvis jätteroligt för mig att komma hit och prata om det som jag tycker är allra, allra mest roligt och intressant. Jag har jobbat med AI och maskininlärning, ekonometriska metoder, statistiska metoder inom transporter och samhällsekonomi, stadsutveckling och samhällsplanering. Och jag började använda maskininlärningsmetoder istället för ekonometriska metoder för ungefär 13 år sedan. Mitt enda bekymmer idag här just nu, det är ju att jag tycker det här är jätteroligt. Så att jag ska prata 10 minuter är intressant, men jag lovar att göra mitt bästa i alla fall. Det här området har ju många namn och jag tror att alla är lite införstådda med vad det är vi pratar om. Det kallas för AI ibland, ML, maskininlärning, data science. Och utvecklingen har naturligtvis drivits av hårdvara till stor del, men syftet för dagens seminarium är ju snarare algoritmerna. Så jag tänkte berätta 3 historier, förhoppningsvis har inte alla hört alla i alla fall. Och den första historien är den historien om Netflix. Netflix har nämligen haft en viss roll, en liten del i utvecklingen. Det har skett en enorm utveckling på algoritmsidan och Netflix har faktiskt haft en del i detta. Man utlyste nämligen en tävling för 15 år sedan som går under namnet Netflix Competition då i fältet. Där det stora priset var $1 miljon. De ville nämligen utveckla en filmrekommenderingsalgoritm. Så vad de gjorde var att de la ut ett datasätt bestående av ungefär 100 miljoner dataposter från 500 000 användare ungefär. Och den som kunde göra en filmrekommenderingsalgoritm som slog deras egen med 10%, den fick vinna $1 miljon. Så vad som hände var att alla datainstitutioner på alla ledande universitet i hela världen och några icke-ledande universitet gav sig i kast med det här problemet och de jobbade för att utveckla algoritmer för att göra Netflix filmrekommenderingsalgoritm bättre. Och det stora priset kunde man sedan dela ut 2009 när man hade nått det här målet. Och då hade alltså team från de allra bästa universiteten och alla forskningsinstitutioner i världen jobbat på det här under flera år för att hitta bättre algoritmer åt Netflix. Man måste säga att Netflix-tävlingen utvecklade faktiskt området en del, framförallt när det gäller att kombinera olika modeller. Så det hände saker och verkligen fältet kunde ta ett steg framåt. Så Netflix har faktiskt varit en drivkraft här då. Så vad kan vi lära oss av detta då? Det första är ju att om man nu ska göra en tävling på $1 miljon, eller $1 miljon blir det ju, finns det någonting annat möjligtvis än filmrekommenderingsalgoritmer som vi skulle kunna använda det för? Alltså filmrekommenderingsalgoritmer i all ära, men liksom, det skulle kunna vara något som är lite mer samhällsnyttigt då. Det tycker jag definitivt ska vara en fråga för det här seminariet att fundera över. Men historien är inte riktigt slut ännu där. Det finns nämligen en fortsättning på det här. Netflix hade från början en idé om att göra en andra omgång efter 2009.
Och du kan aldrig ana vad som hände sen. Eller jo, det kanske ni kan, för det här var ju faktiskt i USA som det här hände. Så vad som hände det var att några forskarteam använde sig av Netflix databas och lyckades identifiera användare i det här datasättet genom att kombinera det med andra datasätt som fanns på internet, bland annat recensionsplattformar, det som så kallades för digitala utsläpp på den tidigare presentationen. Så lyckades man identifiera ett antal användare. Fyra av dessa lämnade ju raskt in en stämning av Netflix, och där tog så att säga det roliga slut, va? Men, och det finns naturligtvis en lärdom att dra av detta. Netflix dataset i sig var helt ofarligt. Recensionsplattformarna som ligger där ute, där fanns det ju data för själva individer som frivilligt hade lämnat både sitt ID och sina preferenser vad gäller film. Men när man kombinerar de här två datasätten kunde man identifiera deras Netflix-tittande. Det här var 10 år sedan, men frågor om personlig integritet och etik, det är fortfarande ett hett forskningsområde, och vi hoppas på, eller vi tänker oss att det här forskningslabbet ska ägnas åt dessa frågeställningar, bland annat. Det här var den första historien, nämligen den om Netflix. Nu ska jag ta ett annat exempel här, så nu har jag ritat lite. Jag ska ta 2 exempel från mitt eget område då. Det vi pratar om här är egentligen algoritmerna, och algoritmerna är för mig en sorts lins. Vi betraktar verkligheten, den är till vänster här, det är data. På något sätt har vi sensorer som känner av verkligheten, och vi samlar in data. Sen betraktar vi den här verkligheten, data, genom en lins. Det är våra modeller, ekonometriska modeller, statistiska modeller eller algoritmer. Så låt oss säga till exempel, hypotetiskt sett, att vi är intresserade av samhällsekonomiska bedömningar. Det är ju få som är i och för sig, men just i den här församlingen så är det faktiskt flera stycken som skulle kunna vara det. Säg till exempel att vi är Trafikverket eller någon regional planeringsmyndighet, och vi vill göra en samhällsekonomisk bedömning av någon transportpolitisk åtgärd. Då börjar vi med en teori. Det finns ingenting som är så praktiskt som en bra teori. Och vi börjar med en teori så där till höger, bakom ögat här, bakom pannbenet om ni så vill. Där finns det någon typ av en representation av verkligheten, en teoretisk modell. I det här fallet så har vi en etablerad teori hur man ska göra samhällsekonomiska bedömningar. Förvånansvärt många här inne känner till begreppet konsumentöverskott, som för övrigt uppfanns av en trafiktekniker på 1840-talet. Det här är en ganska lång historia och en väl etablerad teori där till höger. Och det är den vi utgår ifrån. Så vad vi gör då är att vi tar en statistisk modell, det är vår lins. Och så tittar vi på verkligheten genom den här ekonometriska modellen. Och den statistiska modellen då, eller ekonometriska modellen, det är linsen. Så i det här fallet till exempel så har SCB skickat ut en massa enkäter och gjort en resvanundersökning och ser hur de reser. Så vi tar det datasättet och vi estimerar en ekonometrisk modell, och sen gör vi en samhällsekonomisk beräkning på det här utifrån den teori som finns. Det här är ju liten data, det är gammal data, det är gammal teori och det är gammal ekonometri. Och det är precis som det ska vara. Det är liksom en etablerad data, det är etablerad teori och det är etablerade modeller. Det är precis så vi gör. Och det är så här samhällsekonomiska bedömningar i verkligheten går till när vi tittar på samhällsekonomiska bedömningar av transportpolitiska åtgärder. Det är så här vi gör. Men nu kommer det några och säger att varför använder ni inte mobildata, data från mobiltelefoner istället? Där kan vi ju följa individer precis hur de rör sig. Så hur gör vi då? Nu har vi tillgång till ett annat datamaterial. Det är samma verklighet, och än så länge så vill jag säga att det är samma teori. Vi har fortfarande samma teori. Det är ingen som har uppfunnit en ny teori bara för att vi har ny data. Vi har fortfarande samma data, och det här sammanhänger lite grann med vad Glaser säger också, att det finns en teori där och vi kan svara på nya frågor nu. Så datamaterialet är ju nytt då, och det skulle kunna vara mobiltelefoner. Så vad vi behöver nu, det är en ny lins. Vi kan inte ta den gamla linsen och titta på det nya datasättet. Om man ska vara riktigt, riktigt tråkig så gör man så att man slänger bort 99% av det nya datasättet, knölar till det datasättet så att det ser ut som det övre datasättet och gör samma sak som man gjorde nyss. Det är det vi kan göra. Men jag tycker det är en väldigt tråkig idé. Så jag tycker att vi ska göra det, och det vi gör då, det är att vi utvecklar en ny algoritm som besvarar de gamla frågorna utifrån en existerande teori.
Så min poäng här är att vi behöver ju utveckla nya metoder, men vi ska inte tappa vägen bakåt. Det kan vara samma frågeställningar och det är samma teori. Men det kan vara nya frågor, även om, alltså, frågeställningar, samhällsekonomiska bedömningar. Men nu kan vi gå mycket ner på geografisk låg nivå, så att säga. Vi kan ju komma ner till stadsbyggnad, till stadsutveckling. Vi kan komma ner på kvartersnivå och det är det som är det nya. Men den existerande teorin finns där och den behöver vi inte slänga bort. Vi får gärna utveckla den om vi vill. Då, men... För offentliga aktören så finns det nog flera två utmaningar här. För det första så behöver man tillgång till det här stora datasättet. Hur får man det? Det andra är att man behöver en kompetens att använda den här nya linsen. Så man behöver åtminstone upphandlingskompetens för att kunna använda den nya linsen på det nya datasättet. Och tyvärr så är det liksom ett glapp på 30-40 år mellan forskningsfront och tillämpningar i det här fältet just nu. Det sista exemplet som jag ska ta här är något som ni känner igen från överallt, vill jag på säga, nämligen frågan om transportsystemet och automatiserade eller autonoma bilar. Och det är här som städerna kan spela en avgörande roll för vilken väg, vilken utveckling vi ska gå. Och här är staden som verkligen har en roll att spela. Det pågår ju naturligtvis, som alla känner till, en utveckling där vi går mot lite mera autonoma fordon. Så biltillverkarna, eller om man är väldigt rik och heter Elon Musk, då kan man gå in i verkstaden, man bygger om ett fordon och kommer ut med en lite mer autonom fordon. Den här utvecklingen har en färdplan. Jag tror att ni många känner till då att Society of Automotive Engineers har definierat 5 nivåer på automatiserade eller autonoma fordon. Man pratar om nivå 1-5. Och idag befinner vi oss på ungefär nivå 0,5 eller 1 eller så där. Och man hoppas på att man ska kunna vara på nivå 5 2030-2040. Ja, prognoserna varierar lite grann där. Men det jag vill uppmärksamma er på, det är den riktning som man har. Genom att man sätter upp de här nivåerna så ser det ut som att det är en riktning från nivå 1 till nivå 5. Det är nämligen så att vi har ju redan lite mer autonoma fordon. Och för att vi ska våga använda dem överhuvudtaget så går de i typ 10 km i timmen. Och de är jättenervösa och stannar för minsta höstlöv och sådär. Och så sitter man där i en liten box på, i Kista någonstans och tittar på det här lövet. Det här illustreras lite grann av den här bilden. Det här fordonet är frånkopplat. Det är lite solitärt så att säga. Det här fordonet har råkoll på omgivningen. Men det är frånkopplat omgivningen och inte uppkopplat. Och det är det som är skillnaden här då, som jag tycker att och Alexander kommer att ta fram papper och penna och förmodligen ha idéer om detta. Huruvida man ska gå, båda delarna handlar om automatiserade fordon, men frågan är om vi ska gå mot autonoma fordon eller kooperativa fordon, uppkopplade fordon eller frånkopplade fordon. Och det är det som är frågan, vilket håll ska man gå åt egentligen? Det är nämligen så att alla som kan någonting utav trafikteknik, om det är någonting samhällsvetare, en enda sak samhällsvetare ska veta om trafik, så är det fundamentala trafikdiagrammet. Det är någonting som alla ska veta någonting om och som håller på med samhällsekonomi eller samhällsvetenskap. Om man ska veta en sak från trafikteknik. Det är nämligen så att kapaciteten i vägsystemet bestäms väldigt, väldigt stor del av interaktionen mellan fordon, friktionen mellan fordon. Där ligger kapacitetsbegränsningarna i trafiksystemet. Kunde vi använda den här nya tekniken så att vi kan minska friktionen, att underlätta interaktionen mellan fordon lite grann så att den blir lite smidigare, då har vi en enorm potential att öka kapaciteten i transportsystemet och det har en enorm påverkan på hur staden ser ut och samhällsekonomi, om vi ska prata om samhällsekonomiska bedömningar. Så det är en alternativ väg att gå. Och då kan man ju undra sig då, vi kan gå åt det ena hållet eller andra hållet. Jag vet inte hur många som har tänkt på det här. Det här är helt okontroversiellt i fältet. Det är helt okontroversiellt att vi kan gå åt båda hållen här. Och vi kan använda den här tekniken och att den kapaciteten i transportsystemet hänger samman med interaktionen mellan fordon. Det är helt okontroversiellt. Det här känner alla till. Men varför pratas det då så mycket mer om det som är till vänster än det som är till höger? Jag tror att det har att göra med att det är helt naturligt att om du heter Elon Musk eller är fordontillverkare, då kan du gå in i garaget och bygga om ditt fordon. Det är ju faktiskt det som man kan göra. Det är det man kan göra om jag är fordontillverkare. För att bygga kooperativa fordon
så behövs det ju samverkan mellan samhällsaktörer. Vi behöver en infrastruktur och vi behöver ett regelverk. Och vi behöver städer där man kan implementera det här. Det är därför som städerna har en otroligt viktig roll att bestämma om vi ska gå till höger eller vänster. Frågan är, vill vi gå åt höger eller vänster i den här bilden? Vilken stad vill vi ha? Och det jag skulle önska lite mera, det är att vi har en liksom informativ debatt eller diskussion om de här frågorna, om vilken stad vi vill ha, om vi ska gå till höger eller vänster. För just nu så drivs det här utav Society of Automotive Engineers. Jag tror att man kan ställa frågorna i en annan diskussion och fundera på vilken stad vi vill ha. Det var det jag hade. Stort tack för det, Anders. Nu tänkte vi kanske att det kunde finnas några publikfrågor till Anders. Finns det redan nu kanske? Ja, där. Perfekt. Thomas Flodin från AMF. Jag tänkte just på den här sista bilden när du sa att det skulle behövas en debatt kring dem. Autonoma eller kooperativa systemen där. Är det en lokal fråga, tror du, eller är det en internationell fråga? Var kommer det här avgöras? Kommer varje stad själv kunna ha ett inflytande över det? Ja, det är det som är så komplicerat med de här frågorna. Man kan se framför sig att en stad säger att vi ska, för att du ska köra in i den här stadsdelen så måste du ha en viss typ av infrastruktur på bilarna. Nu sa jag bilar. Jag ska säga fordon, för vad bilar är i framtiden, det vet jag ingenting om. Men man kan tänka sig att det finns någon typ av reglering av detta. Vad alla kan vara överens om, det är att 2030-2040 kanske det finns nivå 5 av autonomiserade vid autonoma bilar. Men det här andra, att koppla ihop bilarna, den tekniken är mycket enklare och vi kan på kort och medellång sikt så kan vi nå den. Men för att göra det så krävs det regleringar och det krävs städer som vågar göra det här. Och då kommer ju frågan med EU och så vidare, det kommer upp väldigt högt genast, vad kan man göra? Men där ser jag dubbdäcksförbudet som ett en liten kil man kan stoppa in. Att ja, men här kunde vi tydligen ha den här typen av reglering. Då kanske vi kan ställa krav på vilka andra tekniska krav på våra fordon som ska åka in i en viss stadsdel och bygga. För jag tror att man behöver bygga det här demoexemplet, att man har en stadsdel där det är... som, där man kan se den här, verkligen kan se den här kapacitetsförändringen. Så det finns ett skäl varför vi inte är på väg åt det hållet just nu. Hej, Nils Grundis från Vistander. Du nämnde förut att städer har en otroligt viktig roll i att välja väg här. Men du nämnde också att det finns stora utmaningar i liksom offentlig upphandling. Och det är många kommuner och offentliga aktörer kanske just nu liksom inte vet vad det är de ska upphandla, för de har inte kompetensen. Liksom, hur kommer vi över det kunskapsglappet som du var inne på förut? Jag kommer från KTH, så utbildning måste ju vara svaret, eller hur? Följ mina kurser. Liksom. Ja, jag lämnar det där. Ja. Det är kanske en fråga som kan komma upp i panelsamtalet som följer istället, som vi kan följa upp. Så nu välkomnar vi övriga talare upp på scen. Snog jag det? Ja, okej. Jag har lite papper. Så där. Då har ju Anders fått möjligheten att presentera sig lite närmare. Jag tänker att övriga tre också ska få den möjligheten till att börja med. Så lite kort vilka ni är och vad ni har för intresse i de här frågorna. Jag kan börja med Kristoffer. Ja, Kristoffer Börjesson på Fastighetsägarna. Jobbar som digital chef eller CDO och tittar väldigt mycket på hur kan fastighetsägarnas roll vara i den här staden och utvecklingen. Och vi tittar väl mycket också, vad är det för tillgångar och digitala lager som läggs på våra ytor och vad innebär det för oss när vi ska planera nya stadsdelar. Vi har väl också tagit den här approachen att, som du pratade om, att vi har nog kommit att data finns och hur förhåller vi oss till det och hur kan vi använda data på ett nytt sätt. Jag tycker vi pratar lite för mycket i städer om att öppna upp data och så glömmer vi av verktygen för att ta in data. Så det tänkte jag prata om idag.
ska vi ta Anna istället. Ja. Så, Anna König-Jalmyr heter jag, är finansborgarråd i Stockholm sedan oktober men har en lång bakgrund i stadshuset och i riksdagen dessutom. Men nu är jag här idag därför att vi jobbar ju mycket nu för att staden ska gå än mer i bräschen för big data men också AI, att jobba med sensorer och urban intelligens i allt vad det innebär. Allt från smartare mobilitetssystem i staden till energieffektivisering, till hur vi kan arbeta med stadsplanering och mycket, mycket mer. Så att därför är jag här. Perfekt. Alexander? Ja, Alexander Ståhle, forskare på KTH, driver ett projekt som heter Smarta gator som är Vinnova finansierat. Ska ta fram nya gatutyper och revolutionera svensk gatuplanering. Sen driver vi också Spacescape som en konsultfirma som har gjort väldigt mycket stora analyser av svenska tätorter och svarat på frågor som vad kan man bygga, var vill människor bygga, eller var vill människor bo, var vill människor arbeta. Och sen har jag precis startat en digital plattform för medborgardialog som heter Place to Plan. Just det. Tack så mycket. Så upplägget är egentligen att det är fritt att ta för sig ut de här frågorna. Jag ställer ganska öppna och breda frågor så får vi se var ni hoppar in någonstans. Men jag tänkte först på det här med om egentligen det här med big data. Anders var redan inne på det lite i sin presentation. Bidrar det här till någonting nytt, den här typen av teknologi, eller har vi redan haft ganska bra koll på de här typerna av fenomenen som man kan undersöka, till exempel gentrifiering eller vad det kan vara? Har vi redan förstått den här typen av information, eller gör den här tekniken att vi faktiskt kan höja kunskapsnivån om de här urbana fenomenen ännu mer? Jag kan börja. Jag tror att vi kommer lära oss ganska mycket, för jag tror att någonstans ur ett arkitekturperspektiv av stadsutveckling så har vi någon gått i modeller av byggnader, vägar. Och vi har haft ganska lite data på flöden. Och nu så börjar flöden av hur människor transporterar sig, hur varor transporterar sig, hur bilar transporterar sig eller fordon. Och vi har ganska lite data där och ganska dåliga kunskaper hur vi kan använda ny typ av teknologi för att få mer insikter. Jag brukar ibland ha en bild som presenterar att vi kan ju titta på SL eller kan skicka ut enkäter. Men Twitter och alla sociala medier geotaggar ju alla sina inlägg och man kan se via tweetmaps kan du se alla digitala flöden som sker just nu i Stockholm. Du kan se Voi presentera gärna information om sina 17-18 000 körningar varje dag. Swish kan leverera alla transaktioner. Klarna har massa in data. Mastercard har massa data. Hur kan vi använda den informationen bättre för att faktiskt ta reda på mer kloka beslut? Och det tror jag att vi har en lärdom att göra då. Speciellt när vi ska bygga en bra stadsdel med både liv, handel och kontor kanske. Ja, kort reflektion bara. Man brukar säga det här att in God we trust, all other bring data. Och det behöver vi jobba än mer i framtiden med. Och det handlar inte om att pressa på ytterligare på våra ansträngda tjänstemän och göra ytterligare pappersarbeten, utan det handlar ju mer om att använda både sensorer men också annan kunskapsinhämtning till att samla den här typen av data som vi behöver. För det handlar om, precis som sades också i rapporten, om bättre beslutsunderlag. Och mina erfarenheter, det är ni som är experter här, jag vet ju vilka som sitter i publiken här. Jag är novis på området, men jag är en väldigt intresserad beslutsfattare. Så kan man säga. Att vi blir proaktiva. Och det är ju ett syfte. Om vi kan koppla ihop all den här data med AI och annat så kan det både ge oss bättre beslut som gör det bättre för medborgarna, men också att vi förebygger och förekommer problem. Det kan ju allt ifrån bakterier i vatten till när vi ska göra prioriteringar. Vilka fastigheter ska vi energieffektivisera? Där kan man använda algoritmer betydligt mer. Då är det bättre för klimatet, men man får också kan koppla det till också hur mycket investeringar som vi kan göra, eller vad vi tjänar på det. Och den typen, också i stadsplaneringen givetvis. Man kan modellera mer. Om vi gör en sån här insats i den här staden, vilka effekter kan det ge? Man kan använda också mycket mer teknik för upplevd trygghet och annat. Det är ju
i vissa håll väldigt ålderdomligt idag med mycket enkäter. Man går ut och frågar. Här behöver vi kunna koppla ihop med teknik på ett betydligt bättre sätt för att få den här snabba responsen. Och jag tror också det här att våga testa. Och det handlar också om vilken kultur. Att vi behöver mer modiga beslutsfattare men också skapa en kultur i vår stad, i våra förvaltningar och verksamheter att våga pröva och testa och sen skala upp det som fungerar. Ja, Alexander. Ja, som svar på din fråga då. Ett rungande kanske. Eller bara ja och nej. Alltså, mycket av det som Glaser beskriver kan vi göra idag ändå med den data som finns tillgänglig. Mm. Men det är klart att det är väldigt kul med den här nya datan. Jag menar, vi forskare, vi älskar ju liksom alla typer av input. Men som att titta till exempel på de här Google Views då, som han gör och på något sätt identifiera olika gatumiljöer och stadsmiljöer. Det är ju jätteintressant att koppla det till vad de är värda och så. Problemet med Glaser är att han beskriver ju inte vad de här ser. Alltså, för att, så om man tar till policy då. Mm. Policymakers och vi som ska ta beslut om framtiden. Vi vill ju veta vad de där algoritmerna ser. Vad de ser i miljön. Är det levande bottenvåningar eller är det hushöjden eller är det färgen på husen? Eller vad, och det skriver han liksom ingenting om. Vi har ju på Spacecap gjort två ganska stora studier av det här med just hur påverkar stadsbyggnad och stadsmiljö bostadspriser. Och då har vi kontrollerat för 1000 olika variabler. Alltså allt från inkomst till utbildning och närhet till tunnelbanestation. Liksom rubbet för att se vad som verkligen kan förklara hela bostadspriset eller kontorshyrorna. Mm. Han hittar ju liksom lite så här spridda korrelationer här och där som är lite så här... Ja, det här känns lovande. men alltså, om man ska ta ett beslut om en fastighet eller om en stadsplan, då måste man kunna räkna på kronor och ören och vad det exakt är. Är det värt att bygga de här bottenvåningarna? Är det värt att ha den här breda trottoaren? Eller vad det är? Så att det är klart att det är spännande, men som sagt, vi har ju liksom jobbat redan med modeller som svarar på de här frågorna mycket mer precis det vad han gör då. Ja, han skulle säkert försvara sig om han var här. Ja, tyvärr kan jag inte föra hans tala på det. ett lite tråkigare svar är att du anar inte hur lite vi vet. Mm. Om vi tar till exempel tunnelbanan, om någon åkte tunnelbanan här så har SL koll på var ni klev på. Men det har varit väldigt, väldigt svårt att veta var man kliver av. Medans mobiltelefonerna vet precis var vi kliver av och hur vi gör och så vidare. Så att det finns en enorm potential och det beror, tyvärr så beror det också på att vi vet väldigt lite innan vi hade den här data. Så jag tror att det finns en enorm potential överallt och det kommer vi se. Men, och det är bara fantasin, sätter begränser och så vidare, sådana här floskler. Men ni ska förstå hur lite vi vet. Ja. Och det ville jag egentligen tänkte säga samma sak. För jag tror att många glömmer av att information också tar reda på vad vi inte vet eller ser saker på ytterligare ett steg. Nästan dubbelklicka sig ner, vad är det faktiskt bakom? Airbnb skapar ju inte lägenheter eller någonting, men det fanns ett behov att använda resurseffektivisera en boende som står tom. Vi gjorde en inventering, vi har kontorsbrist och bostadsbrist i Stockholm, vi har inga parkeringsplatser, men när vi gjorde inventering bland våra medlemmars bestånd så kunde man hitta under tid över dygnet. Så står ju i alla fall ungefär 20 000 parkeringsplatser tomma. Och det vill säga att det är en resurseffektivisering. Vi behöver kanske inte bygga mer parkeringsplatser om vi kan omvandla dem och börja publicera dem. Precis som vi publicerar en parkerings- eller vad heter det, en voicycle eller något annat. Och jag tror att vi har fler saker som vi vet att här används inte. Så hur kan vi utnyttja det på ett nytt sätt och hur kan vi resurseffektivisera de ytorna vi har investerat i en gång? Och det är ett annat sätt att använda data också då. Vill du svara på det? Ja, som svar på det, att ja, det kliar verkligen i fingrarna för oss policyfattare här att kunna få lagstiftning som möjliggör för realtidsmätningar. Då skulle man kunna göra prismekanismer när det gäller parkeringsplatser till exempel som styr efter ledig kapacitet. Då skulle det kunna vara jättebilligt klockan 5 på morgonen men betydligt dyrare vid 12 i innerstans centrala delar till exempel. Men man kan också styra på annat sätt, trängselavgifter. Vi har inte de lagliga möjligheterna idag att kunna styra efter kapacitet och annat. Det kan vara även inom hållbarhetsområdet och det skulle vi gärna vilja få för att kunna utnyttja då, exempelvis parkeringsplatser på ett mer effektivt sätt.
Det här är ju den just med att det är så kul med trafik, eller hur Anders? Alltså, att det är så otroligt, passar så otroligt bra för det här, att det liksom genererar enorma mängder data och man kan styra det, som du säger, precis med prissättning. Singapore nu ska ju ha en trängselavgifter som inte är på tullar utan sitter i varje bil, så att man kan prissätta den väg som faktiskt har köer, och så kan man bestämma om man är beredd att betala för att åka på just den här vägen nu. Eller experiment som gjordes i San Francisco där man just gjorde den här prissättningen av parkeringsplatser och såg att det genomsnittliga priset för parkeringarna blev ungefär oförändrat, men det varierade mycket mer över dagen, och samtidigt var det alltid fanns alltid lediga platser, vilket betyder att det tog bort all söktrafik, som ungefär 10% av all trafik vi har i städerna. Så att det är klart att den här teknologin möjliggör ju enorm möjlighet, jag menar, att ta elskoten, om man nu ska prata om elefanten i rummet liksom. Det är ju, jag kommer från en konferens nu, en trafikkonferens i USA förra veckan, och alltså, det är ju jättemånga amerikanska städer som reglerar stenhårt de här och bestämmer hur många elskotrar ska vi ha, var ska de uppställda, hur mycket ska de betala. Alltså, det här kräver ju en reglering, precis som när de autonoma bilarna kommer och kör runt tomma. Alltså, det här måste ju prissättas, vi måste ju prissätta stadens dyrbara mark. Det låter som en ekonom. Det får mig också undra då kring era erfarenheter om hur ni tycker att en lyckad infrastruktur för stora datamängder bör se ut. Vem ska ha tillgång till datan? Vem ska äga datan? Och vad ska det finnas för krav, lagar och regler kring det här? Vem vill... Men våran idé har ju varit, man får ju sätta lite begrepp i det här någonstans. Så vi har ju pratat om att en tillgångsägare ska alltid äga sin data. Liksom. Är jag tillgångsägare i kommun så är det min mark. Är jag tillgångsägare som fastighetsägare så är jag tillgångsägare som min individ, så äger jag min data någonstans. Så där. Och hur ser en infrastruktur ut för det här? Vi kommer ju ha i städer ganska komplexa arkitekturer för att kunna hantera stora mängder av data. Och där tror jag ingen kommer lyckas bygga upp det. Och då handlar det mer om vilka förhållningssätt har du mot leverantörer i din stad. Det vill säga, hur bygger du en plattformsorienterad modell där du kan egentligen säga att ska ni ha sparkcyklar så är det faktiskt ett krav att publicera er information så vi har möjlighet att hämta ihop den. Eller kör ni en bil, eller har ni matleveranser, eller har ni paketleveranser, eller har ni fastigheter som levererar energiinformation. Leverera den här datan till oss eller publicera den. Då kan man ha lättare att hitta verktyg som hämtar upp den informationen. Jag tänker, det är två saker här tror jag som är jätteviktiga. Dels om man ska tillåta olika typer av företag som använder det offentliga rummet, public right of way, så är det ju givet att man måste kräva dem på data. Så självklart alla som om det är elskotrar eller om det är Uber eller Lyft eller vad det nu är, ska ju och det intressanta är att i Los Angeles då, så har man redan byggt en sån här plattform som heter Shared Streets, som kräver att man tankar in all data som man genererar för att kunna verka i stadens offentliga rum. Så det är det ena som jag tänker att man helt enkelt kan ställa som krav och öppna upp de här till öppna plattformar. Sen, vi gjorde en utredning för New York Citys stadsbyggnadskontor för ett antal år sedan, där vi skulle utvärdera ett stort utbyggnadsområde. Och då sa de så här, ja, och förresten så finns all data för hela New York Citys bebyggelsestruktur här på liksom, NYC Open Data. Så det är bara att ladda ner. Alltså all liksom, boyta, alla trafiknät, allting. Så det var ju också som en våt dröm för en forskare. Det var helt otroligt alltså, vilka analyser vi kunde göra. Och då vill jag komma med en lite tråkig sak. Nämligen att tyvärr så sålde i Stockholms stad ut utrednings- och statistikkontoret för ett antal år sedan till ett externt konsultföretag. Så vad jag förstår så kan man inte, har man inte samma möjligheter att göra det här, eller har man det? Som i New York alltså. Till exempel så kämpar vi inom stadsbyggnadsforskningen och få tag i BTA och boyta inom Stockholms stad, och är det liksom inte egentligen offentligt tillgängligt. Så att det, att ha den här, att till att börja med kräva aktörer som verkar i staden att göra sin data, lägga ut den till det offentliga, och samtidigt att det offentliga äger så mycket data som möjligt så att man kan dela med sig.
Ja, men jag håller med om den avvägningen. Och vi håller på att bygga upp nu en ny plattform för öppen och tillgänglig data. Och jag tycker att vi måste komma i situationen att vi har digitala översiktsplaner, digitala detaljplaner och bygglovsrobotar. Men vi är inte riktigt där än, men jag håller på att pressa på för detta. Och sen är det en avvägning nu också, för vi har inte riktigt talat om det säkerhetspolitiska läget. Men jag tror att ibland så måste vi också så hålla på viss information. Vi har ett annat säkerhetspolitiskt läge. Vi kan inte dela med oss precis allt om våra vattenplaner eller vad det kan vara. Men det är en annan sak. Det är ett sidospår. Men det handlar också om att all information kanske inte är bra just nu att vara offentlig. Men så mycket som möjligt. Och då borde vi också möjliggöra att är det några andra aktörer som tar fram system som är bättre för våra medborgare så ska vi alltså använda dessa. Det måste bli ett slut på när vi tar fram egna, dyra, konstiga system själva. Därför att det är inte kommunal kompetens, utan det vi kan göra det är att just öppna upp register, öppna upp data så långt det går då, utifrån integritet, men sen då använda den innovation som kommer i andra änden. Och det är ju det här som är bra också, det vill säga öppen data leder till bättre ekosystem och innovationsmiljöer som levererar mer talanger, vilket också gör då att städer växer, så allting hänger ihop. Ja, den här fina bilden som du ritade, Anders, där om att liksom, datat vill man ju att ska vara tillgängligt för det offentliga, men linserna måste ju alla möjliga kunna göra. Ja, just det. Tänkte komma. Ja, men jag tänkte bara säga, vi tog ett initiativ i fastighetsbranschen för, ja men i höstas så tror jag sa, vi måste börja skapa en struktur för det. Så jag bildade ett bolag med 6 större fastighetsägare där vi bygger en plattform som egentligen grundar sig av, man kan kalla det för web of building, som egentligen hur bygger man en struktur och beskriver fastigheterna på nätet, och tanken är att publicera upp strukturen där det kanske inte är byggnadsinformationmodellen som sitter först, utan vad är platsen, hur ser den ut, och sen så kommer man längre in, och det är egentligen för vårt verktyg, för att ska vi kunna knyta infrastruktur, information och data så behöver vi skapa en relationsdatabas som gör det här. Verktyget vi får är att vi kan publicera tillgångar till staden. Precis som Voi gör eller Volvo kommer göra, ställa ut bilar i staden och sen kan de boka det. Så tror vi att det här är verktyget för att kunna boka ett rum eller boka en parkeringsplats eller boka någonting. Men att bygga infrastrukturen för att beskriva en stad, sjukt komplex. Så därför fick vi verkligen göra det här med extremt mycket pengar och börja bygga upp det från början för att göra det precis som man bygger upp en webbinfrastruktur. Så att det inte är något som man bara snyter ut så där och tror att ja, men tar vi någon BIM-modell så där. Så att det här är ganska komplext, och där tror vi att det är vårt bidrag till staden. Så här har ni någonting. Så här kan du göra vidare då. Anders? Ja, man måste skilja på, jag tror att det Alexander kom in på där, att man måste skilja på tillgång till data. Alltså de offentliga aktörerna behöver tillgång till data. Hörs jag förresten? Ja. Ja. De offentliga aktörerna behöver tillgång till data för sina planeringsbehov. Netflix-exemplet visar dock på problemet om man gör någonting som man ser ut att vara helt oskyldigt, att man gör det öppet, öppen data. Va? Det är mycket, mycket mer komplicerat än vad man tror. Och sätter man de allra bästa hjärnorna i världen på att identifiera individer i det här öppna datasättet så kommer man lyckas förvånansvärt ofta. Så därför så behövs den där linsen emellan data. Offentliga aktörerna behöver tillgång till data för sina planeringsbehov. Det finns lagar och regler förmodligen redan in place liksom för att få det. Så att det finns redan på plats skulle jag säga. Det är bara att det inte används. Men linsen, det är ju liksom någonting som, till exempel, vi har simulerar alla individer i hela Stockholm. Vi simulerar liksom statistiska individer, som hur de rör sig från säng till säng, från morgon till kväll. Men det är bara statistiska individer och inte individer, enskilda individer. Så det måste finnas liksom ett lager emellan data som är känslig och det som är öppet. Va? Men jag tror att mycket av regelverket finns på plats här, men det finns en osäkerhet om vad man ska göra. Och Netflix kan ni komma ihåg som ett exempel på någonting som är, och det är alltså ett genuint svårt problem. Mm. Det är inte så att vi liksom efter 10 års forskning, det var 10 år sedan, det är inte så att vi efter 10 års forskning kan säga att det där är löst, vi vet hur vi gör. Not so. Jag tycker bara det här med adresser är ju något som man fortfarande håller på med. Så här, men logistikbolagen har börjat försöka inventera hur sin adress ser ut. Vi har adressregister som kan hantera adresser i Sverige och ändå så blir det inte riktigt rätt. Skulle vi i Klarna så här, vad hade du för lägenhetsnummer? Vad har jag för det? Var det gamla eller objekt och sånt där? Mm. Och det är också liksom så här, hur vi liksom bara hanterar en enkel sak som inte är riktigt löst.
Och något jag tyckte också Edward Glaser inte kanske problematiserade i sin rapport, på tal om Netflix då, TripAdvisor nämns ju flera gånger, och jag vet inte hur många av er som känner till Oba Butler, men han är rätt känd på YouTube och har visat hur man ganska enkelt kan manipulera hela TripAdvisor-systemet, och plötsligt så blev alltså Londons bästa restaurang en restaurang som inte ens existerar. Och det är också frågan, alltså, hur gör man när det liksom går att styra den här typen av konsumentdriven data, och så säger man, nu tycker de att det här är absolut bäst, vi borde styra efter det, och sen så är det manipulerat. Och det är svårt att känna till det fullt ut. Precis. Det har ju vi mycket liksom i, hur kan vi bli mer innovativa med välfärdsguider? Idag är det väldigt gammeldags när man mäter via enkäter och föräldrar måste skicka in på förskola. Går det, och egentligen så sitter man ändå och läser på Vi föräldrar, mellan raderna vad det är om olika verksamheter. Men alltså, hur kan vi bli mer bättre för våra stockholmare när det handlar om att välja välfärdstjänster utan att riskera att just det är manipulerad information. Det är den typen av svårigheter vi sitter med nu. Det finns ju en otroligt mängd statistik. Liksom SCB och Lantmäteriet sitter ju på enorma mängder statistik, och den måste ju vara trygg. Mm. Och det är inte samma, som du säger, det är inte samma statistik som kommer från TripAdvisor eller Google. Jag tänker på det mest hypade stadsbyggnadsprojektet just nu liksom, i världen. Det är det som drivs av Sidewalk Labs, som är ett Google-ägt företag. Det är i Toronto, en ny stadsdel som ska byggas där. Alltså rent stadsbyggnadsmässigt så är det liksom all good. Det är Canadian timber och det är levande bottenvåningar och allting är härligt. Och det är inga bilar nästan. Och om man släpper in bilar så får det bara vara självkörande, för att annars är de för farliga och så. Mm. Men det de har fått backlash på det projektet, det har ju varit precis det här att kommer Google nu att samla massa data om de som rör sig i området och de som bor här och så. Och vem äger det datat? Så att de har jättestora problem med det här stadsbyggnadsprojektet, som alltså drivs av en tech-gigant och som har liksom all good intention, som verkligen vill göra en bra stadsbyggnad. Men det finns en misstänksamhet här. Vem äger datat? Mm. Så det gäller, tycker jag, det gäller för städerna, för kommunerna och för, liksom för de offentliga myndigheterna att vara tydlig där. Mm. Men jag vill bara ta, för Sidewalk Labs får ju lite mycket kritik, men är det någon som har en arkitektur och en infrastruktur för att faktiskt kunna ge individens rätt om data, så är det faktiskt dem. Och har man besökt dem, och jag har träffat dem också och med flera gånger haft diskussioner, och varje vecka så är de ute i lokala communities och pratar om dataanvändning, regler, de sätter upp regelverk så att det finns en sida för dig som använder vad, vilken data du får publicera. De har visuella verktyg, så är det en lyktstolpe som kollar på din data, så kan du QR-koda den, se vilken leverantör det är, hur kontakter de och hur kan du radera din data därifrån. Så att de är ju väldigt på det, så att jag tror att det här hotet har gjort att de har fått förändra sig ganska mycket. Och sen ja, de jobbar stenhårt på det, och de har också fått... det är tufft för dem nu. Mm. Det är inte alltså, det är inte bara en lyckad Nej. Historia, utan de har verkligen fått kämpa politiskt för det. Och det tycker jag också där, hur de vänder sig, för de samarbetar också med Toronto med en investeringsfond, så de går också in ihop och hjälper finansiering, där pensionsbolagen i Toronto är med finansierat, och där jag tror att 20% av pengarna går till nya startups i Toronto. Så de är ju också en aktör som skapar ett ekosystem. Jag måste få vara djävulens advokat här och säga att det håller på att ta slut tiden. Så vi vill gärna hinna släppa in någon publikfråga innan. Nej, vi ska se. Vänta tills ni får en mikrofon, så ska vi kunna få ställa dem. Hej, Jan Selberg här på Skanska. Jo, jag undrar, ni har ju nämnt några städer och länder här, som Toronto nu senast och delar av Kalifornien. Vilka tycker ni har kommit längst i de här frågorna ni pratar om? Och vilka skulle ni vilja ha ett utbyte med eller lära mer av? Ja, alltså... Det beror på vad du menar kommit längst i de här frågorna. Jag tror att just nu är det så himla mycket experiment. Jag tänkte att du tog upp det här med att man måste testa saker. Nu är det som en stor lekstuga över hela världen för alla de här teknologierna. Och hur ska vi förhålla oss? Vi invaderas av elskotrar och sådär. Jag tror att det finns massa spännande exempel runt om i världen. Jag kommer som sagt nyligen från en konferens just i Toronto, en stor trafikkonferens. Jag tror att med hjälp av det här projektet, Sidewalk Labs i Toronto, så tvingas de att trycka fram principer och tänka igenom det. Så att man ska ha ögonen på det där, på det projektet. Sen är ju, jag menar, Singapore med sina nya trängselavgifter, och liksom New York är alltid intressant, London
Paris. Alltså det, Helsingfors som vill göra ett komplett betalningssystem för all mobilitet till exempel. Att stan står för en mobilitetsplattform där du kan beställa allt ifrån hyrcykel till hyrbil till kollektivtrafik. Alltså det är resan som är det viktiga, inte vilket fordon jag åker. Det finns mycket intressant som händer runt om i världen just nu. Mm. Vi hade någon mer fråga här. Ja, hej. Kristoffer från Telia. Vi på Telia har ju en del av den här ekvationen som ni pratar om. Ett ganska stort datasätt som vi har anonymiserat och gjort säkert för att använda. Men min fråga till panelen, hur tycker ni att vi på Telia bör agera? För vi vill ju också att samhället ska bli bättre, mer effektivare och jättegärna med data. Så vad kan vi göra mer av eller annorlunda? Ja, men jag kan väl hoppa in, det är minst politiskt kanske. Men jag tror att Telia kommer vara en jätteviktig aktör. Ni har ju mobilmaster och infrastruktur och vi behöver ha egentligen också en designdiskussion hur man löser konnektivitet i staden. Vad är det som kommer vara låsta nätverk? Vad kommer 5G möjliggöra? Och hur sätter vi i form av säkerhetsmekanismer där? Vi tittar ju jättemycket i fastighetsbranschen på. Vi har ju investerat jättemycket i digital infrastruktur i form av fiber och vi har bredbandstjänster och kommer vi koppla upp fastighet med samma teknologi? Är 5G ett mycket bättre sätt för att göra det rent i tempo, säkerhetsmässigt och andra typer av parametrar som vi ser? Och där behöver man ju ha liksom de här branschsamverkningarna för att titta på hur löser vi use caset eller business caset mycket mer än att bara titta på teknologi eller prata om teknologier. Anna, du vill göra. Ja, nej, men jag tänker vi måste jobba mycket närmare varandra, både i samarbete som vi har med KTH och MIT om kanske smarta mobilitetslösningar vi kommer in på, men också hur vi jobbar med stadsutveckling. Jag vet att ni har till exempel system för upplevd trygghet, mäta på ett betydligt bättre sätt. Här tycker jag att Stockholm borde komma med i det också, samarbetet. Så att hela tiden visa att vi samarbetar gärna med aktörer som kan hjälpa oss och bidra med smartare lösningar för våra medborgare. Det känns som en utmaning att det finns aktörer som också som borde svara som Anna gjorde, att man vill samarbeta och vet vad ni har och vad ni kan bidra med, som man inte vet. Så att på något sätt hjälpa till med den pedagogiken där och den utbildningen mot flera offentliga aktörer, tror jag. Ja, på något sätt. Ja, jag vet inte riktigt hur man ska göra det, men jag ser behovet. Ska vi ta ytterligare en sista fråga här? Så får avrunda dagens seminarium. Hej, Hans Nyblom, Installatörsföretagen. Jag har följt Kristoffers arbete ett del. Förlåt. Och jag tycker det är spännande för du tittar ofta på lagret bortom. Vad kan vi göra med det här? Vad är det för nytta med det? Och Anna, du var inne på energieffektivisering. Klimatfrågan står ju högt. Effektfråga, energifråga kommer upp hela tiden. Hur ska vi kunna titta på det där lite granna tillsammans och använda data för att komma vidare? Gärna nu. Anna, men vi har system nu i Stockholm där vi har tittat bland annat på hur mycket skolor, hur mycket värme och vilka tider de behöver som mest energi för att sen då kunna minska energiåtgången, vilket har gjort att vi båda har gjort besparingar på CO2-utsläpp, men givetvis också när det handlar om rena pengar. Så att det finns både klimatvinster att hämta med energieffektivisering, men också såklart när det handlar om att vi kan lägga pengarna på annat. Så att det behöver vi kunna göra mycket, mycket mer än tidigare. Och då finns det ju nu smarta algoritmer och annat som vi skulle kunna jobba betydligt mer effektivt, som också prioriterar med hjälp av AI vilka fastigheter ger mest effekt. Och så har vi inte riktigt jobbat. Och det är ju samma sak när man jobbar med underhåll av allt ifrån väginfrastruktur och så vidare. Man har det ofta så att var 30:e år. Men det kan ju faktiskt vara så att data och sensorer, AI och annat kan hjälpa oss att just behovsstyra det mycket mer. Just det. Jag tror att vi får ta och avrunda där och ett varmt, en varm applåd till våra experter.